Widziałeś dziewiątkę? Na wprost. Obok SMG. Target 10! Tak. 8. Target 10! Target 10! Det är han bredvid. Right point 5. Right point 5. Target 10! Target 10. That's for you. Ungefär runt 2 uppåt 3. Det är som nollstöd mot axeln här. Om jag tror att det är så med den där då. Klar. Jag har 34 upp. Ja. Och jag har 2 vänster. Ja. No, it's ja, knapp übers Herz. Inge Witten, hoppe. Det står väl. Je vais vous en faire une deuxième. Je vais faire une deuxième. Ouais. Gauche. 5. Miss. Thank you.
som står som överallt som du mår vid det. Boom, Petri framför. Vette också.